Jan Eliasson, säkerhetsrådet. 5 permanenta medlemmar, 10 som väljs in, ofta små länder. Spelar små nationer någon som helst roll i säkerhetsrådet? Absolut. För det första krävs det för att få ett beslut i säkerhetsrådet 9 röster. Det är inte bara så att beslut hotas utav ett veto ibland, utan man måste ha de 9 rösterna. Och sen är det ofta så att länderna som kommer in har vänner bland medlemsstaterna och har åtagande gentemot vissa länder att driva vissa frågor, och de för fram de punkterna i säkerhetsrådet. Och sen är det ofta så att varje land har en eller ibland 2 chanser att vara ordförande i säkerhetsrådet. Och det innebär att du sätter dagordningen för en hel månad, och i dagens värld så händer mycket på en månad som säkerhetsrådet måste jobba med. Och sen kan man också nu göra någonting som jag märker växer i betydelse, nämligen att anordna så kallade tematiska temadiskussioner. Så förebyggande, kvinnans ställning och annat kommer fram även i säkerhetsrådet. Och det görs oftast på initiativ av de icke-permanenta medlemmarna. Så att, och dessutom så står ju FN för alla staters lika värde, även om kanske naturligtvis de permanenta har en starkare ställning. Men den här organisationen ska ju stå för jämlikhet mellan stater och människor. Säkerhetsrådet har ju faktiskt ett dåligt rykte i världsopinionen efter den totala lamslagningen efter det som har hänt under i Mellanöstern, kan man säga, de gångna åren med stormakterna som säger nej och blockerar varandra. Går det att bryta det där? Jag är ju nästan lika frustrerad som du över det, liksom generalsekreteraren. Vi har ju uttryckt stor frustration och besvikelse över att säkerhetsrådet inte har samlat sig kring en resolution som sådana för fina medlare som Kofi Annan och Lakhdar Brahimi och nu Staffan de Mistura kunnat arbeta med. Men nu fick vi äntligen en resolution, alldeles för sent, men ändå i december. Det var ju den som gjorde det möjligt för oss att nu äntligen få hjälpa till och nå 100 000-tals människor i isolerade områden och få ett bräckligt eldupphör under en tid. Nu hotas det igen. Men det är klart att de 5 permanenta har ett stort ansvar och får nog ta på sig en del av skulden för att vårt rykte är lite mer skamfilat än det borde vara. Mm. Samtidigt vet jag, du har sagt för många år sedan att FN-organisationen är inte bättre än den sämsta länken. Mm. Och det har vi ju förhålla oss till. Ja, men så är det ju att vetot ofta leder till en lamslagen situation, och då får vi laga efter lägenhet, och det är inte lätt. Vi får medla på en svag grund och vi får hjälpa till med humanitära krisen, nere med det städa efteråt. Och det är inte så tillfredsställande. Vi borde egentligen jobba oerhört mycket mer förebyggande. Det finns en jättelik potential i detta att gå in tidigt och stoppa lidande och minska kostnader och spara sin nattsömn och sitt rykte. Och dessutom är det faktiskt skrivet i FN-stadgan. Här står det att prevention är det första man ska göra. Det är första artikeln i första kapitlet i FN-stadgan. Så att det är någonting som generalsekreteraren och jag påminner om hela tiden. Hur ska ett litet land som Sverige nå framgång för att komma in i säkerhetsrådet? Hur gör man sin röst hörd? Hur vinner man kort sagt majoriteten av rösterna när det är dags? Ja, om det behövs måste man göra det oerhört känt vad man står för. Vilken syn man har på Mellanösternkonflikten. Vilken syn man har på hur man ska sluta Syrienkriget. Och vilka planer man har, vilka frågor man vill driva. Och det måste man ju sprida till de länder som ska rösta så småningom. Och sen så tror jag att man måste vara ihärdig också. Man kan inte bara tro att man ska lämna över ett papper och sen är det klart. Utan här bygger det mycket på personliga relationer. Efter mina år i FN och diplomati så är nästan det viktigaste att värna om förtroende och att folk ska lita på en och till och med i bästa fall gilla en. För 20 år sedan, vad var det som avgjorde till Sveriges fördel då? Du som då Vi hade ju ett oerhört framgångsrikt val, men jag måste ju erkänna att lite grann hade påverkats att Sverige hade förlorat ett val innan. Så att det fanns väl lite kompensationstänkande där för många medlemsstater.
Men vi hade en bra kampanj och jag vet inte vad som gjorde. Vi fick nästan alla afrikanska stater. Och det vill jag säga att Olof Palmes namn i FN och kampen för frigörelse för kolonierna i Afrika, våra traditioner där också, den politiska ställningstagandet som han tog i Vietnamfrågan, Afghanistanfrågan, var sånt som folk kom ihåg. Det var en middag som svenska ambassadören arrangerade här efter 30 år efter Olof Palme dödades. Och det var ju nästan kö för från medlemsstaten att komma hit 30 år senare. Och de satt och talade tårfyllt då från vare sig det var Chile eller Sydafrika eller Grekland om de insatser som gjordes tidigare. Så att faktum är att diplomatin har ganska långt minne också. Och går man ännu längre tillbaka till Dag Hammarskjöld så är han ju förebilden. Generalsekreteraren säger hela tiden att det är hans role model, hans föredöme. Men det lever kvar både Dag Hammarskjöld och Olof Palme i dagens diplomati i FN? Absolut. Absolut. Och det talar för att de grunderna blir viktiga för medlemsländerna? Eller? Jag vågar inte uttala mig om det. Det är så många faktorer som spelar in. Och det finns ju någonting som är lite tveksamt. Det är nämligen så att det är ju konkurrens om många platser. Säkerhetsrådet är väl kanske det viktigaste och svåraste att uppnå. Men man har konkurrens om platserna i mänskliga rättighetsrådet och ekonomiska och sociala rådet. Och då sker någonting som heter röstbyten. Och de röstbytena kan göras 2, 3, 4, 5 år före valet. Och de länder som står fast vid dessa löften, och det bör man göra, de är då bundna, så att väldigt många av rösterna är redan bortbytta. Och det kan man dra en slutsats av redan inför? Ja, slutsatsen är att det är ett svårt val. Det är ingen tvekan om att det här är ett svårt val. Men jag vill hävda det att säkerhetsrådet är värt att sitta i. Man kan ha en möjlighet att sätta dagordning en eller två gånger under den tid man är ordförande. Man kan välja temat som är tuffa, hårda, tydliga. Man kan stå upp för positioner som kan vara obekväma om man för upp det på dagordningen. Och man vet att man måste ha de här 9 rösterna. De 5 kan tycka vad de vill, men det måste finnas 9 röster. Och sen, någonting som man kanske inte talar om så mycket. Det året, de åren som man sitter, 2 åren, då blir man ganska populär. Medlemmarna flockas. Och du går på en mottagning så ser du att säkerhetsrådsmedlemmarna har oftast 3-4 andra ambassadörer omkring sig. För de vet ju att den vägen kan man få in ordet i säkerhetsrådet. Och en utrikesminister i ett land som blir utvald kan räkna med att han eller hon kan slå direkt telefonsamtal till sina kollegor, inklusive de 5 permanenta medlemmarna. Och det innebär att man kan nå Rysslands utrikesminister, USAs utrikesminister, Frankrike, England, Kina direkt. Det är sällan svårt att komma fram när man sitter i rådet. Och då kan man tala om annat än det som faktiskt är rådsfrågor. Apropå att FN är långt borta och idealism och stadga. Man kan tala med dem och utnyttja den kontakten som man har under 2 års tid. I frågor som rör till exempel närområdet eller Europa, i Sveriges fall. Efter många år i FN, du avgår om ett halvår. Vilken är den viktigaste frågan på förändring i säkerhetsrådet? Alltså i arbetet i säkerhetsrådet skulle jag vilja tycka att det bästa vore om man om man minskade användningen av vetot. Jag skulle vilja gå så långt och säga att det vore bra om man kunde utveckla säkerhetsrådet till ett förhandlingsorgan. Där inläggandet av veto är ett misslyckande. Att man då inte lyckats förhandla fram en resolution. Hade säkerhetsrådet förhandlat en resolution i Syrienfrågan för 4 år sedan, hade detta kriget inte pågått nu. Men istället så var det hot om veton och sen naturligtvis drömmen, eller rätt sagt fiktionen, mardrömmen, att fortsätta kriget för att vinna sina syften. Men om säkerhetsrådet kunde bli ett förhandlingsorgan, då har vi nått långt. Sen i sakfrågor så är det självklart så att fred i Syrien är det absolut viktigaste just nu. Men jag tycker ju att hela
den olösta Israel-Palestina-frågan är ju som ett infekterat sår i världspolitiken och påverkar inte bara länderna och folken i Mellanöstern utan hela världen, märker jag. Och att den fortsätter vara olöst, det är en tragisk situation i världen. Sen tycker jag också att det går utanför säkerhetsrådet att en mycket, mycket farlig tendens just nu är hur vi formulerar oss och delar in oss i etniska och religiösa grupperingar som underminerar sammanhållningen i samhällen och stater. Den tendensen är växande och en anledning till att jag känner frustration över det är att det blir allt svårare att bedriva medling och klassisk diplomati. Därför att det är emotionella element och det är ofta extrema grupper som man inte kan nå. Så att det är några av problemen vi har. Men ändå vill jag säga att när jag nu ska sluta så småningom att skulle man avskaffa den här organisationen så skulle man behöva samla de bästa och sätta sig ner och så. Det skulle inte vara lätt att kunna komma fram till ett lika fint dokument som FN-stadgan. Och det är fortfarande, tycker jag, FN är fortfarande våra drömmar om fred och utveckling och mänskliga rättigheter som vi aldrig får ge upp.